Ut med. Håkan? Nej. Va? Kan vi inte åka fram till en gran och hugga den från bildörren? Nej, varför då? För att jag är trött i benen. Nej, men sluta nu, Håkan, kom nu. Nu sitter jag hellre kvar i bilen. Ja, okej, gör det då. Men flåsa inte så mycket, det blir imma. Det är svårt att få bort. Du får andas lite försiktigt. Hej så länge då.